Jag stämmer som vd, TF-vd. TF-vd, ja. Det känns högtidigt, tycker jag. Men det känns också väldigt roligt. Jag har liksom också varit väldigt glad att ha fått det här förtroendet och liksom representera banken idag. Det känns viktigt. Och Lars Idermark som ny ordförande, hur ser du på samarbetet med honom? Jag tror jag blir mycket bra. Jag känner Lars Idermark för tidigare i min karriär. Jag var chef för internrevision i 1,5 år och delar den tiden var Lars ordförande i banken. Så jag har jobbat med honom tidigare. Både styrelsen och ledningen har ju fått hård kritik från aktieägare idag. Hur ser du på den här kritiken som riktas mot Swedbank? Ja, alltså, vad ska man säga? För mitt håll och för mina kollegor, det vi gör det är Vi lyssnar på vad de säger, reflekterar tillsammans. Vad är det vi ska fokusera mer på och göra bättre? Och jag tycker på något sätt idag på stämman att det har varit uppe. Alla delar, den kritik som har funnits har varit uppe. Och ja, vi har haft brister. Men vi har också rättat till dem. Senast idag så såg man att turbulensen kring Swedbank har påverkat förtroendet hos kunderna i svensk kundindex. Och även medarbetarna verkar ju ha upplevt den här turbulensen som jobbig. Vad är din bild? Den här undersökningen som du hänvisar till, det är den här från höstas. Ja. Men det är klart att kundnätet, vi lägger, när det ligger Simon också, så ligger vi tillsammans med SE-banken på samma nivå. Men jag tycker ju att en bank som vår, som är den här stora folkliga banken, vi ska jobba jättemycket med kundnätet. Kundernas förtroende och det att kunderna är nöjda, det är extremt viktigt. Och det är något vi bara måste fokusera ännu mer på än vi har gjort tidigare. Både du och Lars Idermark har ju pratat om att nu behövs det lugn och ro. Hur påverkar de här pågående utredningarna på Finansinspektionen möjligheten att få lugn och ro? Jag hoppas att det ger lugn och ro. De här processerna med Finansinspektionen, det kan ta rätt lång tid innan vi vet någonting. Så vi liksom håller fokus och ja, varje dag öppnar vi kontorerna. Och du nämns ofta som en favorit till posten som ny permanent koncernchef. Hur ser du på de här ryktena? Jag bara fokuserar på varje dag, kan jag säga det. Vad är viktigast för Swedbank just nu? Vad är det viktigaste för Swedbank nu? Det viktigaste för oss det är liksom att hålla fokus. Det är att fortsätta förbättra kundnöjdhet, förbättra tillgänglighet. Se till att vi liksom ligger i kapp och konkurrenter också på den tekniska utvecklingen. Och liksom som jag pratade om där inne, att vi fortsätter leda den. Och att vi liksom har en sund ekonomi i botten. Det är väldigt viktigt. Tack så mycket.